en sån här sak som man kanske köper till sina barn. Det är för att bygga med barnen. Och det är inte ovanligt att man sitter kvar där själv och bygger medan barnen går därifrån. Och upplever det väldigt rogivande och så. Det kan ju vara så att man har en Lego-hobby vilandes där. Det är ofta så det börjar för många. Hur började den hobbyn för dig? Lego-hobbyn började ungefär. Det tog ett tag innan jag förstod att det var en hobby. Men jag har alltid velat ha en hobby, men jag visste inte att det fanns en Lego-hobby. Men intresset fanns ju som barn. Jag byggde mycket när jag var barn. Sen gick man in i någonting som vi brukar kalla det dark age. När man är... det är inte häftigt att bygga med Lego eller leka med Lego. Man kommer i 12-13 års åldern. Det finns andra saker som är intressant. Och då slutar man oftast. Och så kommer det tillbaka när man är vuxen. Och oftast är det ganska vanligt när man frågar de som är A-fulls då, vuxna Lego-byggare. Att det kommer tillbaka när de själv får barn. Och att man liksom börjar bygga med barnen just. Och det var lite så det var för mig. Till min dotter köpte vi lite Duplo som hon började bygga med. Och bytte upp oss till Lego då för liksom lite bättre finmotorik och sådär. Och hon fick lite och fyllde år och sådär. Sen gick jag själv och liksom köpte Star Wars Lego på rean på Leka eller Ica. Och kanske tänkte men det är bra bitar här. Då kan vi bygga någonting tillsammans. Och sen tyckte inte hon det var intressant. Utan det blev jag som satt och byggde det här till slut. Då förstod jag att det här är rogivande. Det här är härligt liksom. Men jag visste inte att det var en hobby då. Kan jag inte säga. Att det blev en hobby, det kom ju liksom senare när jag upptäckte att det fanns liksom communities. Främst var det på Tradera att man kunde köpa och sälja minifigurer. Det var så det började för mig. Jag sålde de minifigurer vi hade köpt i sån här stor lot då som vi hade köpt begagnat Lego. Sålde Star Wars Lego-figurer. Och det blev liksom en hobby att jag köpte in och sålde och höll koll på värdet på dem där. Och då var det egentligen, jag kommer ihåg en gång, det är en väldigt så här, typisk grej. Det var när jag var på Toys R Us. De hade en Lego-rea, årlig Lego-rea. Jag tror 25% och sådär de hade de ofta. Och då kom jag dit, Barkarby. Då står en kille där, en vuxen karl, Thomas. Och hade uppe på de här hyllorna, ovanför barnens händer om man säger så, helt fantastiska Lego-kreationer som jag aldrig sett förut. Alltså stora, häftiga, färgglada liksom, landskap, fantasy-landskap. Som stod liksom som flytande öar uppe på pinnar sådär, med hängbroar emellan. Så jag gick fram och pratade med honom liksom, och han ville jättegärna berätta liksom, om Lego som hobby. Och jag fastnade ju direkt liksom. Och han pratade om de community som finns, Facebook-sidor som fanns, gå med här, kolla här. Och just det där fantasy-bygget var ju det som fick mig att liksom inse att det här är någonting. Sen jag började titta på nätet och så här, såg jag det. Det finns ju väldigt många som bygger Lego, alltså utan sina barn. Utan liksom bara sitter och bygger för egen nöjes skull. Och just det här då var ju ett sån här instegs community-bild som han var med i. Som är för nya Lego-fantaster då. Och det var fantasy och lite steampunk-tema på det. Och då bygger man små öar som man bygger hemma då efter en given standard. På benen ska man ha en viss standard. Och liksom en story bakom. Och så bygger man så här små öar som man hänger ihop med små hängbroar. Och sen när man åker man på utställning då och ställer ihop de här tillsammans. Och så blir det som en hel värld. Och just det här att bygga hemma på kammaren och sen kunna göra någonting tillsammans med andra människor. Att det blev liksom det sociala också i det hela. Alla diskussionerna kring det och hur man skulle komma in i det och funkar det här, funkar inte det här. Och man kom in i forumet Svebrik då, föreningen som jag blev medlem i sen. Så det var tror jag 3 månader ungefär efter att jag träffade Thomas. Så hade jag varit med på min första Lego-utställning. Det var på Kista bibliotek. Det var inte någon så stor utställning. Men det var väldigt häftig upplevelse att kunna liksom komma med mina kreationer och få den responsen. Det visade sig att jag liksom höll ganska liksom bra, för att vara en ny så höll jag ganska bra standard liksom, som
funkade med alla andra liksom. Det var då du märkte att du var duktig på att bygga Lego? Ja, men eller? på något sätt att det fanns någonting där. Mm. Jag har ju liksom alltid haft velat uttrycka någon sorts kreativitet, men inte hitta någon media för det. Alltså jag tänkte förr att man skulle börja måla, man kanske skulle börja skriva böcker. Någonting bara för att få ut så här. Jag gillar ju mycket läsa fantasy och science fiction och så här. Och man har ju en ganska livlig fantasi också. Så att få ut det där på något sätt. Då blev det Lego istället? Ja, precis. Lego blev liksom det som fick mig att kunna uttrycka det där. Och dels då få den här härliga lugnet när man bygger, avslappningen. Och tillsammans med det sociala som var med, träffa nya människor, massa olika sorts människor som är väldigt nära vänner idag. Liksom. Och göra saker tillsammans och liksom inte vara ensam vid det, för det kan ju vara lite konstigt att sitta där och bygga barnens Lego som vi pratade om tidigare. Liksom. Att men det är inte så här man går och berättar för någon att jag sitter och bygger Lego. Liksom. Och det finns liksom en ganska hög tröskel för de flesta. Och det beror alldeles på. Liksom. Man kanske inte kan berätta för sina vänner eller nära bekanta släktingar att jag bygger Lego på min fritid. Liksom. Det är väldigt många som är väldigt rädda för att ta det steget. Man kanske kommer in då via ett sånt här community då. Och börjar liksom prata med andra. Men man kanske inte berättar det. Jag insåg ganska fort att jag måste berätta det här. Liksom, vara öppen med det här direkt. Liksom, för att det ska kännas bra. Jag vet att det kommer komma sådär glidningar kanske. Sådär. Men jag märkte ganska fort att det kom liksom inga glidningar. Det var bara intresse när man satt på jobbet och fikarasten och började prata om. Liksom, det kom in på det på något sätt. Och då var det, de flesta andra hade ju egna intressen och hobbys. Och kunde se likheterna och ville gärna liksom, förstod hela grejen. Liksom. Så jag blev överraskad. Men jag har hört jättemånga andra som har fått det negativa. Så att säga, att de är så här, men inte du vuxen. Liksom. Du ska inte hålla på med sånt där. Och... Men tror du att du hade fortsatt med Lego om du inte fick en sån positiv respons på den här utställningen och jag tyckte att du var jättebra för att vara ny? Ja, precis. Nej, det vet jag inte faktiskt. Det var jätteläskigt överhuvudtaget. Man hade ju delat lite bilder och sådana här. Det här håller jag på med. Diskuterat med folk och fått lite feedback från dem i föreningen. Liksom. Men just att ställa ut det där och se barn stå liksom och bara gapa över våran värld vi hade skapat. Och liksom vuxna också. Barnen går därifrån, vuxna står kvar och bara gud vad häftigt. Det var en ganska härlig upplevelse liksom, att se liksom, att det man själv kan skapa alltså det är just den där kopplingen. Alltså det är ganska starkt kopplat till min Lego-hobby, den här utställningen. Nu har det varit svårt då, med covid. Jag har inte kunnat ställa ut någonting. Men den feedbacken var jätteviktig liksom. För att liksom, kanske inte liksom för min egen skull, men kunna se liksom glädjen hos andra. Och liksom, man kan se att det väcks någonting också, en egen skaparlust hos dem. När du bygger, vart får du din inspiration ifrån? Det är ganska vanligt att vi inspireras av varandra i Lego-communityt. Och då är det ju inte bara inom Sveriges gränser, utan man har ju liksom ganska stort nätverk runt om. Man följer folk på Flickr eller Instagram. Man är med i olika communities på Facebook-sidor till exempel, där folk delar sina verk. Man inspireras av att man börjar googla, man börjar titta på bilder och så man liksom får inspiration från det. Men det finns ju mycket i Lego som hobby som är liksom tabu i samhällets ögon. Liksom att det här med att inte bygga med Lego som vuxen. Eller leka med Lego säger de oftast. Jag tror det är viktigt att veta att om man finner något sorts intresse i, det finns ju många olika sorts Lego-intressen. Du kan ju samla på Lego, du kan sälja Lego, du kan bygga Lego själv eller bara bygga set eller sådär. Jag tror det är viktigt att veta att det finns communities. Svebrick är liksom en förening till exempel då, för vuxna Lego-byggare. Men det finns även Facebook-sidor. Man kan vara med och diskutera. Söka reda på sådana forum. Och se att det finns många andra jämlikar. Och det är väldigt öppet community. Om man jämför med andra sådana här nischade communities så är det väldigt vänlig stämning. Om man jämför med andra faktiskt. Det är många som kommer från andra varianter utav hobbys och varit på Facebook-sidor och sådär som ser att det är en ganska hård stämning, att man blir liksom, kan du inte det här eller liksom den jargongen. Men här kan man liksom komma in och säga att så här, ja, men jag är ny
i Lego och tycker det här är kul. Så här, hur funkar det här? Det finns väldigt mycket folk som gärna vill prata liksom, om Lego. Och det är väldigt många diskussioner om just det här. Hur ska jag berätta på jobbet? Liksom, att jag håller på med Lego. Kan jag göra det? Och de som har haft de här sagt till någon släkting liksom, eller visat det, de har Lego som stående så där, att de liksom, är inte du för vuxen? Är inte du vuxen? Liksom, borde du hålla på med sånt där liksom. Men det är bra, det finns människor ute som vill prata liksom, om dem. Så, för jag tror man behöver lite stöd för att kunna liksom, släppa eller känna att det här är en riktig hobby. Liksom. Det här är helt okej. Liksom. Men visst, nu kommer ju att det uppmärksammas mer i media med Lego Masters och det här, så kommer ju folk se att det finns ju faktiskt en hobby där som de kanske inte visste om, och då kanske det blir lite lättare. Men sök till Facebook-sidor och liknande så kommer du finna mer människor som har hobby som Lego som hobby. Mikroskala är ju någonting sådär som jag har byggt lite till och från. Det är ett ganska bra sätt att bygga ett landskap eller beskriva någonting. Till exempel om jag har en story då som är fantasilandskap, kan jag beskriva att så här ser landet ut. Och sen kan jag ha scener från de här platserna i minifigurskala. Så man kan berätta historien när man är i den här världen. Men det som är intressant då med mikroskala är att man använder bitar på ett helt annat sätt än vad man egentligen tänkt för. Om man tar ett exempel, liksom en byggnad här. Så är det liksom en verktygslåda med en kon och ett klipp på. Så blir det som en liten så här town hall eller något liknande. Så egentligen man ser att hela legobiten är ju som en byggnad egentligen. Det är intressant. Jag har använt ett annat bygge, just den varianten. Eller de här träden. Det står i bara 2 delar och det är egentligen ett hår från Jokern i Batman och en så här, teleskop eller. Det blir ett träd. Så att det är liksom många som tittar på det här och som vet vad Lego, de kan ju ändå få sådär, hur är det där byggt? Liksom, alltså det är ganska kul som Eiffel att bara grotta sig in i ett bygge. Hur har han byggt det här? För det är så litet, det är ju bara 3 bitar. Som den här lilla segelbåten, det är bara 3 bitar. Och det är liksom, man kan liksom visa att du behöver liksom inte ha 2,5 miljoner bitar för att bygga något fantastiskt. Du kan ju bygga med det du har. Eller med, jag vet inte hur mycket det bitar det här. Kanske 1000 bitar eller 1500. Det behöver inte bli så mycket större än så. Det behöver inte bli så mycket dyrare än så. Om man säger så. Man ser det på det sättet. Att men jag har inte så mycket Lego. Nej, men du kan fortfarande skapa saker med få bitar. Så det här är ett intressant sätt att bygga. Tack så mycket för att du fick vara med i Stockholm Live. Jätteintressant att bli intervjuad. Gå även och följa mig på Facebook. Silmrud Creations. Hans sida. Kan följa Instagram. Silmrud bara. Om man vill veta mer och se mer om vad jag gör.